Tjena allihopa, det är jag, Acke här, och jag har något viktigt att säga. Jag är riktigt ledsen, både för Linnet och Matte. De sa att jag inte skulle, men jag vill. Jag tänker nu sluta på YouTube. Jag kommer fortfarande köra med dem. Jag kommer fortfarande ha en kanal, fast egen. Jag vet inte hur det var med Linnet. Men jag kommer i alla fall sluta med det. Jag kommer jag kommer inte lova en massa. Men det kommer bli lite Fallout och lite Skyrim kanske, och kanske Call of Duty, någonting osäkert, men kanske. Men det ska bli roligt. Jag kommer den 22 kommer jag lägga, 22/12, om jag inte kollat fel. Ja. 22/12. Kommer jag lägga en länk till min nya kanal. Den kommer heta någonting. Och jag ska nog, eller detta blir jobbigt. Jag ska kanske sluta efter jul. I januari ska jag sluta, tror jag. För jag vill jag måste förbereda allt och så. Men det var varför kommer det ut massa av sånt här? Varför kan jag inte plocka upp det? Jävla lag. Ja nu. Jungelträplankor, varför? Ja. Ja. Men vi kommer spela. Absolut. Ja, hej då.